Jädra bra, Loke lille. Ja, den lille skiten. Ja, det är bra du inte biter på honom. Ja, det var bra. Titta så bra. Ja, det är duktigt att skälla. Ja, det är duktigt. Bra du inte rör dem, gubbe lille. Ja, så ska vildsvinsjakt gå till. Även om det är små, så blir det fint ståndarbete. Och ja, belöning är ett måste.